Hej och varmt välkommen. Jag heter Malin Henriksson Pratt och jag är verkligen glad för att du har hittat hit. För det vi ska gå igenom här idag är otroligt viktigt och kan vara livsavgörande. För vi ska ta oss en närmare titt på det som på engelska kallas för covert narcissist. Det vill säga den hemliga eller dolda narcissisten. Och som ibland kan kallas för den sårbara narcissisten. En person som är oerhört svår att upptäcka eftersom deras synliga beteende inte alls upplevs som den traditionella narcissisten, snarare tvärtom. Men den skada och smärta de åsamkar andra människor kan vara förödande. För när vi tänker på en narcissist som inte döljer sitt beteende, det vill säga den öppna narcissisten, då tänker vi på någon som är uppenbart grandios, självcentrerad, egoistisk, skrytsam, manipulativ och som gör allt för att vara störst, bäst och vackrast. De som inte skyr några medel för att uppnå det de vill ha genom att armbåga sig fram i livet och trycka ner andra människor. För när det kommer till den öppna narcissisten så är det helt uppenbart att de enbart bryr sig om sig själva och saknar empati för andra. Den dolda narcissisten är däremot mycket svårare att upptäcka. De är nämligen mästare på att dölja vilka de egentligen är. De är oerhört skickliga skådespelare och visar utåt sett upp en person som är kärleksfull, hjälpsam, medmänsklig, snäll, givmild. Men bakom deras mask, och precis som för den öppna narcissisten, så finns det bara en sak på deras agenda. Deras egen vinning. Så den dolda narcissisten har precis samma drag och kvaliteter och använder samma manipulationstekniker som den öppna narcissisten. Men de har under livets gång lärt sig att de har mycket större möjlighet att få vad de vill ha om de är känsliga och verkar lida. De är smarta nog att veta att om de utåt sett visar upp deras djupt själviska och narcissistiska drag, så kommer människor i så fall att ta avstånd från dem. Därför brukar man kalla den dolda narcissisten för ulven i fårakläder, eller ja, vargen i fårakläder. För de är oerhört skickliga på att få andra människor att tro att de är motsatsen till en narcissist. Och vi går på det. Det är det här som gör att den dolda narcissisten kan vara riktigt farlig. För skulle du utifrån kunna se din relation med den här personen som på TV eller film och få insyn i vad som verkligen pågår under ytan, så skulle du sitta uppkrupen bakom en filt i soffan och bita på naglarna. För det här, det är en rysare. Du har helt ovetande och i god tro släppt in en person i ditt liv som med oerhörd skicklighet och finess och utan att du märker det ljuger, hittar på, förvränger din verklighet, stjäl från dig, trycker ner dig, straffar dig och får dig att tro att det är dig det är fel på. Och de tvekar inte en sekund att förgöra dig när de inte längre har användning för dig. Och du ser inte vad som pågår. Det är verkligen en rysare. Jag vet många människor som när de börjar fundera på eller misstänka att en person i deras närhet har narcissistiska drag, så söker de information genom att googla, läsa böcker och se videos. Och när de då lär sig att ett av de mest utmärkande dragen hos en narcissist är deras avsaknad av empati för andra människor, så tänker man ofta, nej men vänta, det här stämmer ju inte alls in på den här personen. För den man har i åtanke, den kanske både kan vara känslosam, gråta, visa till och med skamkänslor. Och det här är ett oerhört stort misstag. För det som många missar, det är att bara för att någon visar sina känslor så behöver de inte ha empati för någon annan. Och det här är superviktigt det jag säger nu, så jag säger det en gång till. Bara för att någon visar känslor så behöver de inte ha empati för någon annan. För den dolda narcissisten kan upplevas som en av de mest känslosamma personer du känner. De kan bli oerhört sårade, ledsna, övergivna och både visa och uttrycka det.
Men låt dig inte luras och tro att de för den skull är empatiska. För det handlar fortfarande bara om dem och deras behov. För om du skulle känna eller uppleva samma sak som de gör, så skulle de skulle inte ha någon empati för dig. De skulle inte bry sig på samma sätt som de förväntar sig att du ska göra för dem. Som en del i deras skådespeleri så har de lärt sig att de ska visa upp att de är hjälpsamma och att de bryr sig om andra människor. Men i verkligheten så gör de det här bara för att dölja sin avsaknad av empati. Jag har märkt att många dolda narcissister har ett favorituttryck i sin så kallade "jag ska visa att jag bryr mig" repertoar. Och det är att de ofta säger: jag är så orolig för dig. Kan jag göra någonting för dig? Och du tror att de känner empati och verkligen bryr sig om dig, medan de i själva verket försöker hitta lösningar på hur du ska må bättre igen för att de ska få vad de behöver av dig. Det här är absolut inte empati och sann omtanke om dig. Många, speciellt vi som har vuxit upp med en dold narcissistisk förälder, är så vana vid det här beteendet och har aldrig haft någon som visat förbehållslös kärlek. Så vi ser inte skillnaden. Vi har en medberoende problematik som gör att vi förväxlar känslor med empati. Och vill du veta mer om det så kommer det komma en ny video om det inom kort. Så, varför är den dolda narcissisten så farlig? Jo, tänk dig att du har en vän som verkar vara oerhört sårbar och känslig och som upptar mycket av din tid för att berätta om allt han eller hon har blivit utsatta för. Din vän råkar ofta ut för oförrätter och verkar ideligen bli offer för svåra omständigheter. Och du känner empati för den här personen och försöker hjälpa och stötta på alla sätt och vis. Men det verkar som om det här aldrig räcker. Det kommer alltid nya katastrofer hela tiden som du ska hjälpa och stötta dem i. Efter ett tag börjar du inse att relationen är ensidig. Det vill säga, du är den som hjälper den här personen genom alla deras kriser i livet. Och om samtalet skulle glida iväg och handla om andra saker eller om dig, så kommer de snart vända tillbaka fokuset till sig själva igen. För de är egentligen inte alls intresserade av att hjälpa dig, om det inte skulle finnas en vinning för dem själva i det förstås. Så när du får upp ögonen för vilken relation du är i och på olika sätt börjar sätta gränser, och det kan vara hur som helst och vad som helst. Det kan vara att du säger: ja, jag förstår att du har haft det riktigt tufft idag, men jag har ingen möjlighet att hjälpa dig nu. Eller om du markerar, de kan ha gått över en gräns. Och det kan säga att de har kanske tagit, säga att de har tagit för givet att de kan kopiera texten från din hemsida och göra den till sin egen. Eller att de flörtar med din partner. Eller egentligen vad som helst när du helt enkelt säger ifrån. Då kommer deras mask att falla och deras sanna jag att visas. De kommer anklaga dig för att vara självisk, känslokall och att du inte bryr dig om andra människor. Allt som du tidigare har gjort för den här personen, allt du har ställt upp med, det kommer inte räknas längre. Han eller hon kommer berätta för andra människor att du är narcissistisk, att du egentligen inte bryr dig om någon annan än dig själv, att det är du som är avundsjuk och så vidare. Han eller hon kommer hitta på rena lögner och baktala dig för att slå in kilar mellan dig och de människor som verkligen betyder någonting för dig. De kommer göra allt för att andra människor ska vända sig emot dig. För så fort de inser att de inte längre kan manipulera dig, då är du inte längre till någon nytta för dem. Du är förbrukad. Det finns helt enkelt inget de kan förlora längre. Och det är nu hela det narcissistiska registret spelas ut emot dig. Och det kan bli riktigt obehagligt och till och med farligt. Eftersom de är experter på manipulationer och utåt sett verkar vara en kärleksfull, medmänsklig och empatisk person, kommer han eller hon på ett mycket sofistikerat och övertygande sätt få andra människor att vända sig emot dig. Jag vet många av mina vänner,
mina klienter och inklusive mig själv som har blivit av med vänner, familj, barn, arbete, pengar, kunder och till och med företag på grund av en dold narcissist. De drar sig inte för att på alla sätt förstöra för dig. Lever du i en kärleksrelation med en dold narcissist så känner du säkert igen att när din partner inte får tillräckligt mycket uppmärksamhet eller att han eller hon inte får som de vill eller att något går emot dem, då kommer de kollapsa i ett totalt sammanbrott eller explodera i vrede. De blir nämligen förolämpade och sårade för minsta lilla sak. Och sen använder de konstant sina sårade känslor som ett vapen mot dig och andra människor. De kontrollerar människor genom att skuldbelägga dem ifall de inte uppfyller deras behov. När de behöver dig så förväntar de sig att du ska släppa allt du har för händer och ge dem din fulla uppmärksamhet. Om du inte kan vara där för dem just då eller ge dem det de behöver så kommer ett nytt sammanbrott. Eller så fryser de dig ute genom att ge dig den tysta behandlingen som ett straff. Och det betyder att de slutar prata med dig, ignorerar dig totalt, stänger dig ute, bestraffar dig genom att låtsas om som att du inte finns. Eftersom allt handlar om dem och du inte tillmötesgår deras krav så stänger de helt enkelt ner butiken och beter sig som om du inte existerar. Den dolda narcissisten är expert på passiv aggressivitet. När den öppna narcissisten blir arg kommer alla veta om det. Det kommer vara så uppenbart. De blir hårda, skäller ut dig, kallar dig en massa elaka saker. Och ja, deras ilska är helt enkelt uppenbar. Och visserligen kan den dolda narcissisten också få den här typen av utbrott ibland. Men det typiska för den dolda narcissisten är att de ger dig en kall blick, går ut i rummet, undviker dig och vägrar prata för att sen pysa ut sin aggressivitet genom att till exempel smälla igen en dörr, skrika på barnen eller att de glömmer bort att göra något de har lovat dig att göra. När de slutligen sen börjar prata med dig igen kommer deras aggressivitet pysa ut genom att de till exempel helt respektlös och arrogant avbryter dig mitt i en mening, förlöjligar dig eller det du säger. Det här kommer ut som blixtsnabba knivhugg på ett oerhört sofistikerat sätt med ett leende på läpparna och gärna när ni är tillsammans med andra människor. Ofta kommer det här så oväntat och med en sån finess att de flesta människor inte hinner reagera förrän narcissisten i nästa stund slätar över sin elakhet genom att tala om att du är den viktigaste och bästa personen i deras liv. De är experter på att på samma gång som de ger dig en komplimang så trycker de ner dig samtidigt och gör dig fel. Och det kan låta som någonting i stil med: åh, vilka snygga byxor du har köpt, fast har de krympt i tvätten? De sitter ju väldigt tajt över dina lår. Det är inte så himla bra. De kan helt enkelt inte ge dig en komplimang eller kredit för något utan att samtidigt få dig att må dåligt. De som lever i en kärleksrelation med en dold narcissist har sett masken falla av många gånger. För det är svårt för dem att spela rollen under dygnets alla timmar. Så du slängs mellan att lyftas upp av deras kärleksförklaringar för att sedan tryckas ner. Vilket är oerhört traumatiserande och skadligt och som skapar traumabindningar. Och det här är något jag också kommer göra en video om inom kort. Så på grund av allt det här, avsaknaden av empati och att allt egentligen handlar om dem själva, kan du inte räkna med att ha en sann, intim, kärleksfull och nära relation med en dold narcissist. De har helt enkelt inte den kapaciteten som krävs. Så det är ingen idé att du ens försöker. Du kan gå i miljoner timmar i parterapi. Du kommer aldrig få den relation du kämpar för och så djupt längtar efter. Speciellt eftersom de flesta terapeuter inte är insatta i den här problematiken kring den dolda narcissisten och själva blir manipulerade. Men också för att den dolda narcissisten enbart går i terapi för att få sitt lidande bekräftat,
inte för att göra en förändring. Den öppna narcissisten går mycket sällan, eller jag skulle egentligen säga aldrig, i terapi. Den dolda gör det, men med en enda avsikt: att bekräfta sitt eget lidande och kunna lägga skulden på andra människor. Så även om de ser ut att arbeta med sig själva, så vill de inte läka. För kom ihåg, deras lidande är ett av deras bästa vapen. Varför skulle de vilja göra sig av med det som gör att andra människor tycker synd om dem och ger dem vad de behöver och vill ha? Så när ni går i parterapi så är risken stor att både terapeuten och narcissisten får dig att tro att du är det största problemet. Jag vet så många som har råkat ut för det här, och det är verkligen fruktansvärt. Dessutom har den dolda narcissisten fått ännu mer information om dig från terapin och kommer bli ännu skickligare på att manipulera dig. Så när du lever med en dold narcissist så kommer du aldrig få sann kärlek och intimitet, utan istället gå på äggskal, tappa bort vem du är i dina försök att tillmötesgå deras behov, känna dig dränerad på energi och bli utbränd. Du kommer bära på skuld och skam och utveckla olika typer av stresssjukdomar på grund av det trauman som de faktiskt skapar. Så den dolda narcissisten är människor som utåt sett ser ut som vem som helst, och de är ofta högt uppskattade av många människor. De som aldrig har sett narcissistens mask falla. Och du kan få höra från andra i din omgivning som talar om vilken fantastisk partner, syster, vän, mamma du har. Medan narcissisten bakom kulisserna skadar dig djupt. Och det trauman de skapar, det leder till depressioner, sjukdomar och till och med till självmord. För när de har isolerat dig från andra och du har tappat kontakten med vem du i verkligheten är, ditt sanna jag, din själ, och de har tryckt ner dig och fått dig att tro att världen vore bättre utan dig, så känner många att det inte finns någon annan utväg. Och det här är oerhört tragiskt. Därför är det livsavgörande att du upptäcker och slutar förneka vem du i verkligheten har att göra med. Och just din egen förnekelse är en av de största hindren. Jag har själv varit där, och jag ser det hos så många av mina klienter. Det här är det svåraste att komma förbi. För vi vill inte tro eller se att den vi kanske har levt med under 20 års tid aldrig egentligen har älskat oss. Att allt har varit fejk. Tro mig, jag vet hur otroligt smärtsamt det är. Men något som är ännu mer smärtsamt, det är att om du fortsätter kommer du kasta bort resten av ditt eget liv genom att kämpa med en relation som aldrig kommer kunna förändras. Du kommer långsamt brytas ner än mer och ta på dig skulden. Gå i terapier som både kostar tid och pengar. Försöka förstå varför personen behandlar dig som den gör, samtidigt som du ska försöka läka deras barndomssår. Det är som att springa efter en morot du aldrig kommer nå. Det är omöjligt att få en nära, jämlik, kärleksfull relation med en dold narcissist. Och du är värd sann kärlek, tro mig. Så här kommer några tips på hur du kan känna igen den dolda narcissisten och få upp ögonen för vem du har att göra med. Så lär dig det jag pratade om tidigare, att se skillnad på någon som visar känslor men som saknar empati. Eftersom den dolda narcissisten kan verka vara oerhört känslig, så tror du inte att du har med en narcissist att göra. Och i och med det förstår du inte vad du blir utsatt för. Du går på deras manipulationer eftersom de är mästare på att dölja sin empatilöshet genom att spela medmänskliga. Men det här kommer avslöjas ifall du verkligen skulle behöva dem. Så till exempel om du skulle bli sjuk eller råka ut för en olycka. En empatisk människa kommer visa dig omtanke, bry sig om dig, ställa upp för dig, visa hur mycket du betyder för dem. Men den dolda narcissisten, där blir det snarare tvärtom. Du blir till besvär för dem, och därför blir det synd om dem. Ett annat tecken är att de säger en sak och gör en helt annat.
De är så övertygande i sin kommunikation att man lätt tror på dem. Men när du börjar studera dem och bli uppmärksam på det här, skillnaden mellan vad de säger och vad de gör, så blir det rätt snart uppenbart att de här två sakerna hänger inte ihop. De har en dold överlägsenhet som ofta kommer ut genom nedvärderingar och kritiska kommentarer av andra människors utseende och intelligens. De lägger ofta stor vikt vid andra människors yttre, det vill säga kommenterar hur andra ser ut, deras vikt, vad de har på sig, vilken frisyr och så vidare. De fokuserar mer på ytan än på djupet. Deras dömande av andra kan komma ut i såna här elaka kommentarer. Men det kan också komma ut genom nedlåtande miner. Alltså man kanske himlar med ögonen, suckar. Eller att de bara helt enkelt ser uttråkade ut när någon pratar. De säger sarkastiska, nedlåtande saker om dig. Som de sopar under mattan genom att efteråt säga att ja, men det var ju bara ett skämt. Jag skojar bara, tål du inte lite skämt? Men vad tråkig du är. De projicerar deras tillkortakommande på dig. Det vill säga, de vill få dig att tro att det är du som är avundsjuk. Du som är självisk. Du som är kontrollerande. Du som är översittaren. När det egentligen är de själva som är det. De använder sina sårade känslor som ett vapen genom att skuldbelägga och kontrollera dig. Eftersom de använder sig av kroniskt lidande så är det näst intill omöjligt för andra människor att göra eller säga rätt. De har ju en vinning i att bli sårade. Och det är inte helt ovanligt om det är ett gräl eller en kollaps. Så det är inte helt ovanligt att de hotar med att lämna dig eller att ta sitt eget liv om du inte gör som de säger. Du kan också känna igen en dold narcissist för att du märker att du börjar gå på äggskal. Du kan inte vara spontan utan du inväntar rätt tillfälle att ta upp ett känsligt ämne. Och något jag märkt är att den dolda narcissisten har en tendens att lättare relatera till djur än till människor. I och med att det är totalt riskfritt. De har kontroll över sitt husdjur och riskerar inte att bli svikna eller övergivna. Den dolda narcissisten har inte heller så många vänner. Och de få vänner som de har, de är oftast medberoende och har svårt att dra gränser. Däremot så kan de ha många ytliga bekantskaper som kommer och går och som byts ut efter ett tag. Och om du undrar varför de har brutit upp med någon av sina vänner så kommer de att skylla på att men den där personen var så tråkig eller nej, den var inte tillräckligt smart eller de var bara avundsjuka på mig. När du först träffar en dold narcissist så vill de veta allt om dig. Och det här är något som får dig att tro att de verkligen vill lära känna dig och som får dig att känna dig speciell och utvald. Men det här gör de inte för att de är intresserade av dig utan det är för att de vill samla på sig information som de kan använda emot dig. En bit längre in i relationen så börjar de arbeta sakta men säkert på att isolera dig från andra så att du ska bli än mer beroende av dem. Det vill säga, de kan få dig att tro att din bästa vän eller din familj inte är schyssta eller inte bra för dig och att du ska bryta kontakter med dem. För den dolda narcissisten vill att du ska bli så beroende av dem som möjligt för att de ska kunna kontrollera dig och ha användning av dig. Den dolda narcissisten är också sån att den visar gärna upp dig för sina vänner och är utåt sett stolt och kärleksfull mot dig när andra är omkring. Men ger dig sällan samma behandling när ni är ensamma med varandra om det inte finns några andra åskådare. De är experter, jag sa det tidigare men jag säger det igen. De är experter på att ge en komplimang samtidigt som de säger något nedvärderande som kommer som blixtsnabba knivhugg. En annan sak är att du ofta känner dig dränerad och tom och framförallt ensam efter att du har umgåtts med dem.
Även om du tycker att du borde känna dig påfylld eftersom ni haft en trevlig stund tillsammans. Men det är som att det efterlämnar dig med en känsla av tomhet, ensamhet. Den dolda narcissisten gör sig ofta mer viktig och inflytelserik än vad de är. De lever på gamla meriter som de överdriver. Ta till exempel att om de i sin ungdom var med i en teatergrupp på hobbynivå så kan det 30 år senare få det att låta som om de varit en Hollywoodskådis. De har också stora och grandiosa framtidsplaner och det är absolut inget fel med att ha stora drömmar och planer. Du är inte narcissist bara för att du har det. Men den dolda narcissisten kommer aldrig att ta några större steg för att förverkliga dem. Åtminstone inte på egen hand. De lever på grandiosa fantasier om sin förträfflighet och framgång. Men gör inget för att leva ut dem utan sitter och väntar hela livet på att någon ska komma och upptäcka dem. Däremot så är de ju oerhört snabba på att ta åt sig äran för andra som lyckats. Om de har någon koppling till dem. Säg att deras partner är jätteframgångsrik och har lyckats. Ja, men då säger de att ja, men min partner har aldrig klarat av det utan mig. Det hade aldrig gått och så vidare. Eller så kan de säga att ja, mina barn hade aldrig blivit så smarta utan mina gener. Det är som att de ska ta åt sig äran. Och de ser sig själv som mer inflytelserika än vad de i själva verket är. De beter sig som om du och livet står i någon form av skuld till dem. Det är som om att du ska betala tillbaka eller ge dem någonting. Det är som att du hela tiden känner att du är skyldig dem någonting. Du kan också känna igen den dolda narcissisten genom att de ger sken av att veta allt, kunna allt, ha gjort allt. Så de är ofta pålästa på många saker och har stor kunskap inom många olika områden. Men du kan genomskåda deras rädsla för att visa svaghet av att inte kunna om de till exempel ska göra någonting nytt. Säg att de ska bygga om i sitt hus och de har aldrig gjort det här förut. Då går de inte till butiken där det finns fackpersonal som vet precis vad du ska köpa för något. Utan då sitter de hemma och googlar. Och får all information som de behöver. Så att när de väl kommer in till butiken för att handla så ska de känna att de kan. De ska inte känna sig svaga inför personalen. Och nu kanske du tänker, ja men du sa ju att de kunde visa sig svaga. Och här vill jag göra dig uppmärksam på en annan mycket viktig sak. För svaghet och lidande är inte samma sak. Den dolda narcissisten använder sitt lidande för att manipulera dig och känna sig betydelsefulla och starka. Allt för att inte känna sig svaga. Så svaghet och lidande är absolut inte samma sak. Jag hoppas nu att den här videon har hjälpt dig att få större klarhet. För det är precis det som vi som blir utsatta för den dolda narcissisten behöver. Vi är så förda bakom ljuset av den karismatiska och till synes kärleksfulla medkännande människan vi har framför oss. Så vi ser inte att vi i själva verket sakta men säkert blir utsugna på all vår livskraft. Alla kan naturligtvis råka ut för den dolda narcissisten. Men om du har vuxit upp med en förälder som har lärt dig att du ska finnas till för dem, att du ska uppfylla andra människors behov och att du ska rädda och ge till andra, så är du också som en levande magnet till den dolda narcissisten som vill ta. För du ska ge och narcissisten vill ju ta, så det blir en perfekt match för dem. Därför vill jag avslutningsvis säga en viktig sak. Det är lätt att när vi upptäcker vad vi blivit utsatta för att vi gör oss själva till offer. Och jag ser den här problematiken i många supportgrupper för de som blivit utsatta för narcissistiska övergrepp. Man stannar liksom kvar och fokuserar på narcissisten och till och med skyller på narcissisten. Och visst, vi har blivit utsatta.
Men man liksom stannar kvar och frågar sig själv, varför har de behandlat mig så här? Ja, det måste bero på deras uppväxt. Vilken typ av narcissist är de? Och så vidare. Och det här är tyvärr en vanlig fallgrop många fastnar i. För vill vi göra oss fria från den här magnetismen så behöver vi naturligtvis få kunskap och förstå vad vi har blivit utsatta för. Men efter det, när vi har förstått det, så behöver vi vända all uppmärksamhet inåt och hela oss själva. Det är du som behöver helas, ingen annan. För när du lägger ditt fokus på narcissisten istället för dig, så fortsätter du bara ditt medberoende beteende. Och även om du lyckas ta dig fri från en narcissist, så kommer du fortsätta att dra till dig nästa. Du behöver hjälp att hela det som gör att du omedvetet dras som en magnet till dem. Så hitta någon som är expert på området, mig eller någon annan. Men det räcker inte att gå till någon som är en vanlig terapeut eller coach. Du behöver få hjälp av någon som har förståelse för de här dynamikerna och det här pusslet. Så slutligen, stort varmt tack för att du har tagit dig tid att titta på den här videon. Och tacka dig själv också för att du hittade hit. För det fanns någonting i dig som behövde höra det här. Du är värd förbehållslös kärlek från både dig själv och från andra. Gillar du det här så klicka gärna på tummen upp och skriv något i kommentarsfältet nedanför. Och vill du få mer information i framtiden så klicka på prenumerationsknappen här nedan. Jag hoppas att vi ses igen och jag önskar dig allt gott så länge. Hej!